Gillar Solnäs, han bygger höga torn. Så många trappor, det blir för folk att kliva. Han är stadens arkitekt, i sin formgivning perfekt. Och man undrar nog vad nästa verk ska bliva. Snart står nästa torn där härligt i sin prakt. Mästare själv vill upp att utsikten beskåda. Men han kan ej kliva upp, han blir snurrig i sin knopp. För han lider av en rent förskräcklig svindel. Nej, han kan ej kliva upp, han blir snurrig i sin knopp. För han lider av en rent förskräcklig svindel. Så kommer Hilde in i byggmästarens liv. Han hör toner ifrån harpor och fioler. Hilde hon är inte blyg, men de älskar mest i smyg. Och de väver sina höga drömmar samman. Vill Hilde han ska kliva upp. Solnäs tvekar, men han gör så som hon manar. Han från toppen faller ner. Mästare Solnäs finns ej mer. Och på vägen upp till himlen får han svindel. Han från toppen faller ner. Mästare Solnäs finns ej mer. På vägen upp till himlen får han svindel. Men om vi ska kunna leva i vår värld, kan vi se på hur det gick för mästare Solnäs. Tanken svindlande och hög, men i handling han ej dög. Kunde inte sina tankars frukter njuta. Alla önskar fred och kärlek i vår värld. Vi har alla våra drömmar och visioner. Men när vi ska kliva upp ut i tornets högsta topp, får vi inte drabbas av en sådan svindel. Nej, när vi ska kliva upp ut i tornets högsta topp, får vi inte drabbas av en sådan svindel.